Hej och välkommen till en ny video på långsam svenska. Jag tänkte berätta om mina planer för maj månad. Maj månad kommer att bli intensiv. Den 1 maj så kommer jag att vara i Lund och i Malmö i södra Sverige för jobb. Den efterföljande helgen tar jag bilen ned till Blekinge. Vi ska ha ett uppstartsmöte inför Sweden Rock Festival som är ungefär en månad senare. Helgen därefter så åker jag till Göteborg för att springa ett av världens största halvmaratonlopp, Göteborgsvarvet. 21 härliga kilometer. Det är också Eurovision helgen då. Helgen efter det, då åker jag till London för att hänga med kompisar och för att springa ännu en halvmaraton i Hackney. Spännande med lopp utomlands. Och den sista helgen i maj, då åker vi till Norge. Tillbaka till staden Bergen som jag studerade i för 15 år sedan snart. Jag ska gå sjufjällsturen. Bergen ligger ju inklämd mellan sju berg. Och då finns det en promenad, en hike som går över alla sju bergen. Det kommer att bli en utmaning, minst sagt. Jättekul med resor. Jag ser verkligen fram emot detta. Och jag hoppas att jag inte blir sjuk eller tvingas missa något. Vad har du för planer i maj? Skriv dem gärna i kommentarerna. Och tack för att du har tittat. Och glöm inte att följa The Swedish Language på Instagram. Vi ses!